skapa. I den här videon tänkte jag visa hur man lägger på skärpa på ett visst ställe. Kanske om man vill ha mer skärpa på ögonen eller porträtt eller något sådant. Sånt. Jag tänkte visa detta i Camera Raw. Jag ska se här om jag har någon bild. Jag tänkte jag ta ett porträtt. Ja, då går man in på den här penseln här. Justeringspensel. Klickar man på den. Sen går man ner. Nej. Jo, sen går man ner här. Så kan jag öka klarhet lite. Och så. Sen kan man ju zooma in här. På. Så. Och då vill jag. Ska jag bara. Denna penseln är lite väl stor. Så då går man ner längst. Kollar man ner längst ner. Så kan man ändra storleken. Sen så målar man bara där man vill ha. Skärpa. Som jag vill ha. Ögonen. Bägge ögonen. Sen kan jag tycka det är lite för mycket klarhet. Nu ser jag det blir ljust under. Så då kan jag ändra det. Sen här uppe kan jag radera med att trycka i där. Så jag kan liksom. Det jag gjorde när jag målade utanför här. Kan jag bara ändra det. Så byter jag öga och så fixar jag till här med. Så. Något. Runt. Så anpassar till vi. Ändra lite här med. Men det blir rätt så bra så. Sen går jag tillbaka här. Ja, jag kan visa hur man öppnar bilden som ett smartobjekt. Jag kan visa så här. Ja, vänta. Här nere, ni ser. Kan jag bara dubbelklicka där så kommer jag in i Camera Raw igen. Då går man in här nere. Det är med musen. Sen så är det här. Öppna Photoshop som smartobjekt. Den boken där. Den ska vara ibokad. Sen okej. Och okej. Så kan jag liksom. Om jag märker att någonting. Att jag måste ändra någonting i kameran. Så kan jag göra det. Även fast jag är inne här. Jag behöver inte öppna bilden igen. Och krabba med det. Utan då är det bara till att dubbelklicka. Jag hoppas att ni fick någon nytta av det här tipset, så syns vi i nästa video. Hej då!